Dag 538. Idag kommer det många uppdateringar från Cherson-området. Efter att ukrainska styrkor här etablerat ett brohuvud på flodens östra strand började det sakta pressa bort ryssarna från byn Kosachi-Lahiri. Det som bidrog till att ukrainarna kunde dra nytta av sina senaste vinster så snabbt var informationen som de fick från den tillfångatagna befälhavaren för bataljonen, vilken var ansvarig för att skydda denna region. Nyligen släppta bilder visar ett samtal mellan en ukrainsk soldat och den ryska bataljonschefen, major Tomov. Major Tomov sa att hans bataljon helt bestod av mobiliserade soldater och att han själv blev mobiliserad i höstas. Han sa att hans trupper var otränade, varför deras bataljon utförde logistiska uppgifter i de bakre regionerna när det plötsligt för mindre än 2 veckor sedan blev utplacerade till kontaktlinjen. När det ställdes inför verkligheten av krig blev soldaterna demoraliserade och vägrade följa många order. Det var därför han väldigt ofta blev tvungen att gå till varje position och kontrollera allt personligen, vilket var exakt hur han blev tillfångatagen. Dessutom visade det sig att bataljonen, som ett resultat av koncentrerade ukrainska artilleri- och drönarbeskjutningar, förlorade 25% av sin personal redan under de första 9 dagarna, och efter den senaste attacken översteg ryska förlusterna 30%. Men den viktigaste informationen som ukrainarna fick var dispositionen av ryska observation, kommando, försvarspositioner och patrullvägar. Ukraina fick alla detaljer markerade på en karta och inledde omedelbart den andra vågen av attacker. Geolokaliserade bilder visar att ukrainska drönaroperatörer snabbt verifierade den mottagna informationen genom att spåra ryska trupper. Och efter att ukrainska artilleribesättningar tagit emot koordinaterna genomförde det exakt och förödande eldgivning mot den västra sidan av byn och drev ryssarna till den östra sidan. Ryska källor hävdade att trots den utmanande situationen hindrade ryska styrkorna ukrainarna från att komma in i bosättningen. Vissa analytiker antydde dock fortfarande att striderna äger rum inne i själva byn. Det rapporterades att ukrainska styrkorna rörde sig relativt fritt på floden och i samband med att de evakuerade de tillfångatagna ryssarna till de ukrainska bakre områdena förstärkte det också regionen. För att hålla fast vid den nyligen intagna positionerna satte ukrainarna in soldater från 126 brigaden medan specialstyrkorna enligt uppgift fortsatte att röra sig framåt. Om ukrainarna lyckas ta Kosachi-Lahiri och börjar röra sig mot Oleski, då kommer en betydande del av floden vara helt utom rysk kontroll, vilket ger ukrainarna obegränsade möjligheter att förstärka sina anfallsenheter. Och de ryska styrkorna skulle bara kunna gå till motattack längs 2 korridorer eftersom det finns en enorm sandöken däremellan. Analytikerna drog slutsatsen att ukrainarnas framgång till stor del är resultatet av god underrättelsetjänst. Eftersom när erfarna ryska luftburna styrkor avlägsnades från fronten och oerfarna mobiliserade soldater gavs ansvaret, fokuserade ukrainarna omedelbart på att bekämpa dem. Bristen på erfarenhet hos dessa trupper och bristen på förtrogenhet med regionen spelade en nyckelroll. Och hela bataljonen ådrog sig betydande förluster på mindre än 10 dagar, blev demoraliserade och var lätta att knäcka. Intressant nog försökte ryska styrkor nyligen genomföra en liknande operation i mycket mindre skala. Möjligen för att flytta det ukrainska fokuset bort från denna region och tvinga dem att ägna resurser åt att stabilisera situationen snarare än att utveckla brohuvudet. Tyvärr för ryssarna övervakade ukrainska drönaroperatörer regionen noga och förstörde snabbt ryska båtar med kamikaze-drönare. Vi hörs i nästa rapport.